Det var ju hundar, absolut. Men... Snyggt, bra. Det var ju hundar. Och dessutom, du tog in teatern i Netflix-teatern med en teater. Bara se nästa avsnitt direkt. Hur ska det gå för teatern? Hallå! Bianca, du stod... Och kolla din lille boy sitter så med din lille och mamma ser åt mig vad ska jag göra. Jag dör. Det Bianca säger nu är att hon... Dör. Alltså, han dör. Det här var helt fantastiskt. All right, vad säger Sarah? Jag tyckte att det var... men det var också väldigt, väldigt good. Möjligheten att uppfylla sin dröm på en stor... Teater. Men kan vi inte stå nästa dagar nu? Jo, det är sugen bra. Kör. Jo. Min sås, habibi, planning, är... Vad fan håller du på med? Släpp mig kebab. Talang! Talang! Typ dansa framför folk, alltså framför kompisar, bara för att visa vad jag kan. Då var det många som sa till mig att du kan dansa. Varför gör du så? Du bara förstör ditt liv. Du kan, du skämmer ut kompisar. Då såg alltid min mamma där, med ett leende på läpparna. Hanna. Med ett leende på läpparna. 20.00 här i Fisies. Välkommen. Och Midal, vad pysslar du med på dagarna? Jag brukar att dansa. Min mamma. Kom igen. Kom. Så jag har dans nu. Och det som jag kommer göra idag, jag ska göra det för alla som vågar göra någonting. Du är inte bland vänner, scenen. Tack så mycket.